game. Okej, nu kör vi. 10 runder per person. Men tror du att vem tror du vinner? Jag tyckte det var konstigt att jag ens vann med dig. Men varför tog du inte fram ditt svärd? Jag hade inget svärd. Bara pilbåge. Okej, men jag hade en pilbåge. Nej, tryck på vår. Tryck in där. Så, men alltså varför? Och jag hade en weakness pila. Ja, exakt. Så det betyder? Jag vann. Vet du vad det betyder? Såklart. Weakness. Det är svaghet. Svaghet plus att du öppnar bra. Åh nej, jag är fast här nu. Just det, man kan trappa in sådär som en hero drive. Okej. Vänta. Jag vet hur man löser det. Jag vet hur man löser det. Jag vill få det här svärdet för dig. Nej, men varför? Det går inte. Varför går det inte? Jag har ju fått det. Jag har tagit svärd från sådana där förut. Men det här är typ, du vet, adventure. Ja, men jag har tagit svärd från väggar. Ja, jag är inuti någonting. Jag har tagit svärd från väggar. Titta på mig, jag är inuti. Man kan väl ta svärd från... Kan man inte det på din TV? Kan man inte bara, det? Det är bara adventure. Jaha, men alltså... Allt är på kan adventure. Man inte ta från... kan man inte göra det på din? Nu börjar vi... No. Vad, det där var 30 sekunder. Jag glömde. Va? Det var inte 30 sekunder. Åh nej, inte den här. Nej. Och nu är det bara 10 runder och timing är lång. Den är inte typ såhär 3 minuter. Oh, yeah. Men kör! Nej, men vad fan, ta. En potion kan jag ta. Jag kan ta också den. Mer hjälm. Pilbåge. Du vet, vad är det här? Jag tror man får börja snart. Det finns en pilbåge och sida. Finns det någon vapen kvar? Jag vet inte. Sikt. Jag sticker nu. Wow! Och det där är redan borta. Ah, fick inte på torget. Där. Weakness. Invisibility. Men jag tar snabbhet. Men jag vill inte ta den här pilbågen. Jag har ju det. Jag har verkligen bra grejer nu. Och du är Aquarius. Är du? Är jag det? Ja, det är du. Och det här! Wow! Vad finns där nere? Ingenting. Jag ser vad det är. Du tar såna här. Au! Ja, du kommer brinna upp där nere i lavan medan jag är fortfarande här uppe. Haha. Det här var inte kul. Du kommer nog säkert brinna upp där nere. Vill inte. Och där är en kista. Nej, det där är en kista. Okej, där finns det bättre. Det där var bra kista, men jag hittade också en till kista. Men väldigt bra grejer på Infinity Flame. Det där var bra. Protection 2. Vad är det för boots? Jag hade inga boots. Det var bra. Jag ser knappt någonting. Hur kommer man ens upp till toppen av det här kunnet? Så jag har väldigt många instant damage points. Så det, där kanske den gröna är väldigt bra. Eller så betyder det att den är poison. Men vet du vad jag har? Du har flamebåge. Så nu kan jag elda upp dig. Har du tappat den? Nej. Vänta. Haha, fick du. Det här. Power. Min flamebåge snipar alla. Okej. Men det var bra att kämpa. Okej. Nej, det är 10 runder. Bra. Kommer jag respawna? Va? Hur? Var det... Det skulle vara 10 runder. Men det var... Men alltså det... Va? Men jag fattar inte. Konstigt. Jag fattar inte. Ja! Jag fattar inte. Jag kanske inte tryckte på okej. Kanske det var någonting sånt. Tänk om det var det. För att det var efter det... Så det hände en gång förut med mig. Ja, just. Att jag bara vet att... Men du var inte med då, tror jag. Att jag vet att det var bara en sak. Och sen vet att det tryckte jag inte på okej.
konstigt. Jag har en film. Nej, så jag har inte sett dem, men jag har sett dem på YouTube. Alltså just det. Inte riktiga människor, bara på Minecraft. Så men det är, i den filmen ser det riktiga människor som de blir fångna till. Och det är lite som ett spel. Ja, då, den här älskar jag. De där uppe måste jag verkligen komma ihåg. Jag vet vilken väg jag kan. Framme precis redan. Nej, men fan. Weakness. Diamantsvärd. Speed. Mer skor. Det behövs inte dina skor. Så jag har jättemånga grejer. Tack för din skor. Hej, det gick att skada. Hejdå! Men det gjorde ingen skada. Jo, en liten skada. Åh, jag vet. Åh, jag måste verkligen få upp dit. Ja. Men om jag ramlar, det är jag som är då. Kommer du dö? Kommer du dö? Ja, jag dör. Nu kommer du säkert mot mig, eller hur? Jag kommer. Eller? Jag var på en... Just det, var här. Ja, men hur? Men var fan är det? Jag är uppe. Okej, det kommer ta. Kommer aldrig ens hinna på någonting. Alltså, Golden Apple. Jag vill ju någon gång se allting. Jag vill någon gång se allting som är där uppe. Skit, jag hinner aldrig ta någonting. Toten har från dig! Okej. Hej då. Jag orkar inte köra den här banan. Vet du vad? Du kan få en Golden Apple. Om du kommer till mig i mitten. Du kommer bara döda mig. Nej, jag lovar, jag kommer inte döda dig. För jag vet att du är med i grejen, men det finns inte. Kom till mig, jag kan ge dig en gång den andra. Eller min tolkarna som dör. Jag äter min golden apple, så du kan få min tolkarna som dör. Okej. Men jag hinner aldrig komma till den där toppen. Ja, men vet du vad? Jag lägger den här i den här kistan. Om jag hittar den till då. Där lägger jag den. Ingenting. Arrows! Ingenting. Jag har ett diamantsvärd. Du kommer nu döda mig. Nej. Jag kommer inte mörda dig. Du har ett diamantsvärd. Vad kan vi göra? Lurar det något? Åh nej, det kommer en liten... NEJ! Konstigt. Nu får jag väl... Du vet inte om man parkourar. Inte så bra. Men kanske du lyckas. Okej. Okay. Lyckades eller så lyser. Åh yes! Åh herregud. Hur? Ja, åh, det var så läskigt. Jag var lite höjdrädd. Jag med, men... Jag vill ha den där armor! Ja, vad gjorde jag räddade, jag räddade. Vad gjorde den där pilen? Power. Tog mer extra skada, men jag har redan återvänt min liv. Och nu har det så... Nu har det bra armor. Ser du? I väg med din fula på båge. Vad är det här för något båge? Powerett. Här la jag din totina från dig, men du vill inte. Åh, pappa. Bort med den. Jag har ju en järnarm. Jag vill inte ha någon skitgull. Järnigt som en uppe. Varför inte? Det var jag. Flame. Vad är det här? Power. Flame vill jag ha. Mer mat. Jag samlar på mitten. Vänta. Det finns två tolterna från dig, så jag kan ta den här. Tolterna från dig. Men, järn, skor. Åh nej! Boom, så ja. Åh nej, du kommer döda mig! Nej, jag ska vara försiktig. Åh, nej. Åh, du vinner. Du vinner hela tiden. Jag tror att jag typ har aldrig vunnit. Vänta, var det i klassband?
Den är längst där borta. Ja, vi har alla loot där borta.